är 3 på morgonen. Här uppe vid Knuthöjsmossen. Ett reservat som utgörs av välvda högmossar. Översållade med gölar. Dimman ligger tätt över gölarna. Och göken är den första av alla fåglar här uppe som ger sig till känna. Ja, denna plats är verkligen ett paradis för många fåglar. Här finns till exempel gräsand, kricka och knipa. Här finns också topsvipa, skogssnäppa, enkelbäckasin och storspov. Men Knuthöjsmossen är framförallt känd för häckningsplats för smålom. Bara ett stenkast ifrån stålverket i Hällefors ligger de lugna mossarna med sina hundratals små gölar. Och nu börjar lommen krypa fram från sitt gömsle och ropar med sin vemodiga röst för att meddela sig till de andra att nu är det morgon. Man står här och ser utöver mossen. Det är som att titta på en målad tavla. Titta så vackert skogen speglar sig i vattnet. Att vandra en morgon vid Knuthöjsmossen, ja, det är som en hälsokur för själen. Och kattugglan har kommit på besök och tittar gärna ner på lommen och sjunger med i kören så gott det går. Och fotografer kommer hit ifrån hela Europa. Här har jag träffat en kollega ifrån Tyskland som gör som jag, står och väntar på att vi ska få se de små lomungarna.
Men nu har smålummen fått sina ungar och likaså gässen och alla andra fåglar som häckar här på Knuthöjsmossen. Och vi har fått våra bilder. Så nu tackar vi för oss och åker hem.